pratade lite grann om hur man kan använda sig av. Vi håller ju på att prata om funktioner just nu, eller hur? Och då vill jag prata lite grann om hur man kan använda sig av lite färdiga funktioner som finns från Unity för att få ett objekt att röra sig så man kan styra den med piltangenterna. Så det blir lite mer som att göra ett spel idag. Hoppas det ska bli lite kul. Och jag funderar på om jag ska använda den här funktionsprojektet jag gjorde förra gången eller om jag ska skapa ett nytt. Men jag kanske gör ett nytt. Jag tror jag jobbar i 2D den här gången. Och sen så ska vi döpa den här till styra en boll kallar jag den. Styra en boll. Och så tar vi create project. Ska vi se vad som händer här. Här är mitt lilla projekt. Det är alldeles tomt. Som vi precis skapat den. Och allra först vill jag ha en boll som jag kan styra runt. Så att jag skapar en sprite, tänkte jag. Jag skulle kunna hämta någonting från nätet, typ en färdig bild från nätet. Det kan ni göra. Eller så kan ni rita något. Jag har i och för sig Photoshop. Jag kanske ritar någonting. Och jag tar någonting ganska litet. Kanske tar sextiofyra gånger 64. Så. Och sen så tar vi. Och det här kan ju vara bra för er att lära er lite grann hur man kan jobba i Photoshop också. Även om ni inte ska kanske göra grafik i första hand, när ni tänker er att ni ska jobba med programmering och sen så tar ni hjälp av andra som gör bilden åt er, kan det ändå vara lite bra att kunna lite i Photoshop sådär. Så vad jag gjorde var att jag gick in här, tog New och sen så valde jag bara storleken och tryckte. I alla fall, och sen så vill jag kanske göra någon sorts boll här, så jag tar någon rund. Nej, vänta, här finns ju cirklar. Där. Och så gör jag en rund boll. Sådär. Och jag kanske till och med vill göra den lite ännu större. Den ska liksom matcha hela bildens storlek. Ungefär sådär. Och sen så vill jag att den ska vara. Här kan jag ställa in då storleken på stroke. Och ifyllnaden ska vara, jag vet inte, vit. Det här ska jag visa någonting. Jag vill ha en vit ifyllnad med en svart stroke. Och så vill jag ha kanske lite starkare. Sådär någonting. Var det en fin boll tyckte ni? Inget svar. Då tar jag bort den i alla fall. Stänger den där. Här har jag min lilla boll. Okej, jag spar den. Trycker File och så tar vi Save As. Och så väljer jag vilken filtyp jag ska ha. Och då väljer jag PNG. Därför att, precis, vänta, jag avbryter igen. Jag tog bort det här bakgrundslagret. Såg ni det? Jag gjorde det lite fort där tror jag. Det fanns ett lager här som liksom var helt vitt. Den liksom tyckte jag markerade och tryckte på den där lilla papperskorgen. Tog bort den. Vilket betyder att det här är liksom lite som schackrutnätigt här bakom. Det betyder genomskinlighet. Och det vill jag ju ha i ett spel. Så att den här ska liksom se rund ut. Och så att det inte är någon sorts fyrkantig vit sak runt. Hänger ni med? Awesome. Nu tar vi Save As. Och därför valde jag då PNG. För jag har genomskinlighet i den. Och genomskinlighet är en färg. En färg som kallas för alfa. Alfa-kanalen. Så att färger i datorn är liksom uppbyggda av rött, grönt och blått. Så att alla färger är en kombination av rött, grönt eller blått. Och sen kan man också ha alfa-kanal. Så det är rött, grönt, blått, A. Alfa. RGBA. Och alfa är då genomskinligheten. Så att nu har vi några pixlar här som är helt genomskinliga.
Och då måste jag ha ett en filtyp som kan liksom, som har alfakanal, så den kan ha pixlar som är genomskinliga. Och för alla filtyper har inte det. Men PNG har det, så därför rekommenderar jag att ni använder den när till era spel. Yes. Nu sparar vi den här. Och då ska vi hitta ett bra ställe att spara den på. Så då går jag till mina Unity Projects. Och så väljer jag mitt projekt här. Styra en boll. Och så väljer vi Assets. Ni ska alltid spara era grejer i Assets. Därför att om ni sparar dem i Assets, då kommer de hamna automatiskt in i era projekt. I ett annat projekt jag har här, där jag håller på att göra ett spel, så har jag kanske en, liksom en annan mapp där jag spar arbetsfiler, typ så här PSD-filer där jag håller på att jobba med och göra grafik. Men när grafiken är klar, då lägger jag dem alltid i assets-mapparna. Så. För projektet styr en boll, lägger vi den här bollen i assets. Och så har vi PNG och så döper jag den till boll. Bara pop. Pop. Bara väljer standardinställningar för PNG. Och då ska den liksom dyka upp där. Ja, det gjorde den. Titta. Poping. Bra va? Och så kan jag liksom bara dra in den så här i min scen. Så. Nu finns det en liten boll där. Och den dyker upp också i min hierarchy. Som är listan över alla sakerna som jag har i mitt. Och eftersom jag drog in en bild här i, så kommer den bli automatiskt en sprite. Så den har en sprite renderer. Och här kan man ju ställa in massa intressanta roliga saker. Till exempel vilken färg den ska ha. Och det är därför jag valde vitt. För då kan jag ändra färgen till precis nästan vad jag vill. Men om jag hade rött. Och sen om jag hade en röd boll från början. Och så försöker ändra den till blått här. Då kommer den ju bli lila. För att det liksom påverkar färgen. Utifrån de färger som den redan har ungefär. När man ändrar färgen här i. Så vet man att man ska ändra den med kod. Eller man ska ändra den i Unity mycket. Då kan det vara vettigt att ha liksom gråskala på bilderna. Kan man tänka på. Anyway. Jag har en röd liten boll här. Nu vill jag kunna styra den. Så vi skapar ett script. Create script. Så vi, boll. Ska vi döpa den här till. Boll. Control. Ball control. Fast. Ja. Jag vet inte. Jag stavade nog fel på control va. Stavas det med 2L. Control. Ja. Ja. Ja, då stavade jag rätt då. Vad bra. Ball control. Det är lite där svenska, engelska. Oops. Det är så här. Bollkontroll. Strunt. Det får vara så här. I alla fall. Hur ska jag få den här att kunna bli styrd av liksom piltangenterna? Jo. Vi kan använda. För det har ni lärt er tidigare. Hur man tar emot en knapptryckning. Eller hur? Ja. Så att vi har en if-sats. Och i villkoret. Vad gör vi här? Jo. Vi ska anropa en funktion som redan finns. Den ligger under en klass som heter input. Så input punkt. Och sen ska vi hämta en funktion som då heter get key down eller get key up eller get key. Och skillnaden mellan de här är då get key down kollar om man har tryckt ner en knapp. Get key up kollar om man liksom släpper knappen. Get key kollar om den är itryckt. Och i det här fallet vill vi liksom, varje frame som den går vill vi kolla om knappen är uttryckt. Så länge man håller i knappen så ska bollen åka, eller hur? Så kanske vi kör get key bara. Get key. Så det här är liksom en funktion. Nu har ni lärt er vad en funktion är för någonting. Den finns redan i Unity och den ligger under en klass som heter input. Men det är i praktiken samma sak. Det är en funktion. Så att den tar som parameter vilken är knappen som den ska kolla om man håller i tryckt. Och då är den parametern i form av en text. Och en text är alltid citationstecken, eller hur? Och vilken knapp det är kan man skriva då här. Så kollar den i en lista över knappar den har. Och kollar, är den i tryckt.
Så nu vill vi kolla till exempel om man trycker i app. Ska vi testa, börja med det? Trycker i app. Så den här returnerar, den returnerar ett värde när den är klar. Den returnerar true, en bool som är true eller false, eller hur? Kommer ni ihåg det? Ja. Den returnerar true om den är itryckt. Den returnerar false om den inte är itryckt. Så det är en vanlig funktion. Bara den tar emot parametern, vilken knapp, och den returnerar om den är itryckt eller inte. Okej, sen ska vi då ha, vad ska hända när den är itryckt? Och då kan vi göra så här, att vi tar upp någonting som heter transform. Vilket är objektets position i världen. Transform, och sen vill vi ha position. Är lika med. Jag måste tänka lite. Nej, inte är lika med. Transform position. Om jag liksom, om jag tar upp det, jag skriver position igen så jag får upp listan. Position. Här finns position i listan, ser ni den där. Då kan jag se här på sidan vad det är för någonting. Position håller en vektor 3. Och vad är en vektor 3? Ja, det är ett sorts objekt som håller tre värden. X, Y och Z. Det är allt den gör, position. Den håller X, Y och Z. Och det vill säga ens position i världen. I X-led, Y-led och i Z-led. Så, position. Och då kan jag skriva så här. Transform position är lika med. Och så bara köra den där igen. Oop. Transform position. Ingen skillnad, den får samma värden som den redan har i X, Y och Z. Men jag vill att den ska plussa med en till vektor 3. Som jag sätter värdena i. Som jag sätter värdena i med parenteser efteråt. Och det här är också en funktion som kallas för konstruktor. Men det är lite kanske överkurs exakt vad en konstruktor är och fungerar. Men man kan säga att det har med klasser att göra. Och den körs direkt när den skapas. Så man kan sätta liksom parametrarna för. Eller man kan sätta grund, vilka värden den här vektor 3 ska ha. Som parametrar i den här. Och när jag liksom börjar klicka här i så ser ni att den har X, Y och Z. Så att första X. Första parametern är X, andra parametern är Y och tredje parametern är Z. Och då vill jag då, och då är det här med, nej inte plus, plus, transform position plus den nya. Och då ska vi plussa den med någonting. Och i X-led vill vi inte plussa någonting för att då, det är åt sidan, eller hur? Noll. Och i Y-led vill vi plussa, för det är upp och ner. Hur mycket ska vi plussa med då? Jag skriver en etta till att börja med, får vi se. 3. Okej, 3. Och i Z som är så här, djupet rakt in i skärmen kanske. Och vi har ju inte ens någon Z eftersom vi har 2D-spel i det här fallet. Men om vi hade haft det så hade vi kanske haft glädje att tänka på den också. Jag skriver 0 där också då eftersom vi ska bara flytta den upp 3 snäpp. Så att om knappen är tryckt ska objektet flyttas upp 3 snäpp. Men det här känns kanske lite onödigt krångligt. Transform position plus new vector. Man kan faktiskt bara använda den här plus i lika med istället. Känner ni igen den? Har jag visat den förut? Nej. Okej, men då går jag igenom den lite kort. Om jag har en int här. Int A är lika med 2. Om jag vill öka A med någonting. Då skriver jag A är lika med A plus 2 till exempel. Då har den ökat med 2 så den blir 4. Right? Men om jag vill, men jag kan också göra så här. A plus är lika med 2. Det är som ett snabbare sätt. Det där är som ett snabbare sätt att göra det där på.
Ja, det är samma princip här, fast jag använder en hel vektorobjekt med tre stycken värden i. Så att istället, jag kan antingen göra transform position är lika med transform position plus new vector 3. Eller ska jag köra transform position plus är lika med, och så tar jag bort det där, new vector 3. Hänger ni med då? Awesome. Jag tar bort det här då. Eller jag kanske gör den som en kommentar. Oj, har jag visat hur man gör en flerradskommentar förresten? Så där gör man en flerradskommentar. Flerradskommentar. Man skriver slash stjärna och sen ser allting därefter kommentarer. Och sen avslutar man den med stjärna slash. Kan vara bra att veta. Okej. Ska vi testa om det här funkar då? Kommer den åka upp när jag trycker i knappen? Vi sparar den där. Vi måste nog lägga våran ball control här på vårt objekt, va? Boop. Bollen har nu ball control på sig. Vi testkör. Jag trycker uppåt. Den försvann. Jag tror att det var lite för mycket kanske. Med tre. Ska vi ändra? Ska vi ta mitt förslag på en etta istället? Glöm inte spara. Testa kör igen. Ja. Flytta ner den lite. Ni kan se. Okej, den åker uppåt i alla fall. Kanske var för fort. Och här kanske man vill liksom, när man jobbar i Unity, om man kanske bygger en hel bana så, då kanske man inte vill behöva gå in i koden hela tiden och ändra hastigheter på saker. Man kanske vill reglera det härifrån. Ska vi fixa så att det går? Okej. Då föreslår jag att vi skapar en publik variabel här uppe. Public. Public float. Så att den kan ta decimaler också. För det kanske vill vara en halv enhet varje gång vi trycker på i-knappen också. Till exempel. Och så döper jag den till. Till. Ja, vad ska jag kalla den för? I-speed. I-speed. För ett bra namn. Även det. Hastigheten på i höjd och i höjdled. Och så istället för ett där så skriver jag y-speed. Hänger ni med? Ja. Yeah. Tycker spara. Tycker här. Och sen så när jag går in på bollen här. Så ska jag y-speed dyka upp där. Ja. Yeah. Och så sätter jag här 0,5. Eller förlåt 0,5 eftersom det är. Man måste använda sig av punkter. Och nu då? Nej, det är fortfarande. Utan 0,1 då. Och medan man kör kan man ju faktiskt. Man kan mitt i medan man kör ändra här i Unity. Men om man liksom ändrar i variabler medan programmet är på. Ska man komma ihåg att det sparas inte. Så det är som ett test liksom läge. Här känns det ju trevligare hastighet. Tyckte jag. Så nu när jag vet att 0,1 kändes som en bra hastighet. Då ändrar jag här till 0,1. Okej. Okay. Jag tror det får vara det. Så nu kopierar vi det här. Och så kör vi för. Down. Ner knappen. Och då vill vi ha y-speed fast i minus. Eller hur? Då ska den åka neråt istället. Så att när y minskar. Då åker man neråt. För ditt koordinatsystem där uppåt det blir högre och högre och neråt blir lägre och lägre. Och sen blir det minus och så vidare ner. Jag tycker minus y-speed bara. Då blir det y-speed fast som minusvärde. Så, tycker där. Testa att det funkar. Upp, ner, upp, ner. Awesome. Ja, sen måste vi ha x-speed här. Public float x speed. Copy. Paste. Right. Left.
Och då ska vi ha, precis, det är plus om den åker åt höger och det är minus om den åker åt vänster i det här koordinatsystemet, i Unitys koordinatsystem. Och det är inte y-värdet vi ska ändra på, den ska vara noll, utan det är x-värdet. Så x speed ska öka när jag trycker på right. Och den ska minska när jag trycker på left. Så att noll där. Och så blir det minus x speed. Spara. Upp, ner, höger, vänster. Nej, jag har glömt en grej. Jag har glömt sätta ett värde för x speed. Samma värde. Upp, ner, höger, vänster. Tillsammans har jag en karaktär jag kan styra runt. Så. Så, nu kan man fundera på. Det här kan ni testa om ni tycker det verkar kul. Ni kommer få uppgifter med sånt här senare. Så kan det vara nyttigt för er. Om ni ska kunna göra spel och sånt här i Unity. Så behöver ni kunna sånt här i alla fall. Men kanske nästa liksom steg här för er blir att fundera på. Om bollen åker utanför banan, då ska den inte få det. Hur ska man göra det? Det här blir som en fråga jag ställer till er. Som ni kan få fundera på. Tills nästa gång eller sådär. Och testa gärna och koda det om ni kan. Om ni vill satsa på högre betyg kan det vara ett bra idé att prova att göra det. Hur ska jag, om jag gör det jag precis har gjort och får en boll åka runt så här. Hur ska jag göra för att få den att inte liksom kunna åka ut ur kameran så där? Den ska stanna när den kommer till en viss liksom punkt i världen. Man kan göra på väldigt många olika sätt också. Men det blir en kuggfråga till er som ni får ta med er. Så. Jag tror att det här var det jag ville visa. Så vad har vi sett? Och hur kopplar vi det här till funktioner? Jo, vi använder oss av färdiga funktioner som heter input get key här. Och den kunde ni ju redan. För ni har använt den när vi trycker en knapp. Men då tänkte vi mest på vad var en if-sats för någonting. Men nu tänker vi på, det här är faktiskt en funktion. Den tar ett argument, vilken knapp det är. Och den returnerar true eller false. Beroende på om den är itryckt eller inte. Och här är faktiskt också en form av funktion. Som kallas för konstruktor. Men den kanske vi pratar lite mer om när vi pratar mer om klasser. Senare sådär. Men ni känner i alla fall igen strukturen. Den tar argument med komman emellan. Och det är för olika värden. Det är x, y och z. Just för den här konstruktorn. Ni känner igen er. Hoppas jag. Ja, så det var det jag ville visa. Dels hur man får en boll att styra. Och dels hur man. Att ni tänker på att det här är funktioner. Och hur liksom, det hänger ihop. Ja, hoppas ni har glädje av detta. Då stänger vi.